är det gemenskapen i gruppen. Framförallt när det gäller mig och min hund så är det ju samspelet mellan mig och Ville då, som är det som är det roliga. Jag tycker nog att det är utmanande också rent dressyrtekniskt att få till. Så att det är roligt. Vi lägger mycket tid på att hunden ska vilja ta sig ut till en person ute i terrängen och leka där eller äta godis. Man kan tycka att det är lite enkelt så, men det är långt ifrån alla hundar som tycker att det är helt okej. Och gärna vara kvar där tills dess att jag kommer ut. Från början så är det väldigt enkelt. En person får kanske leka med hunden precis vid stigen. Och sen så tar den här personen med sig favoritleksakerna och går ut. Ja, det kanske räcker med 5-10 meter. Och sen så släpper man hunden så att hunden får leka en bit ifrån föraren. Det är det första steget. Sen gäller det att inte vara kvar i det här naturligtvis, utan öka på längden ut i skogen och tiden som den får vara ute hos figuranten. Det här lägger jag ner mycket tid på i början av hundens utbildning. Sen när hunden tycker att det är det bästa som finns, att leka där ute tillsammans med mina kamrater, får hunden så att säga springa ut med mindre retningar. Och retningar kan ju vara att den ser att en människa går ut. Det kan också vara att det kommer ett ljud utifrån skogen där den här personen ligger. Och det suddar man successivt ut så att det inte behövs så mycket retningar. Så att han ska vara godmodig i kontakt med andra människor. Gärna springvillig också, men samtidigt ha en vilja att samarbeta med mig. Den får inte vara hur självständig som helst. Alla brukshundar som ska tävla bruksklasser, de startar med appellklass. Och där kan man då välja spår, rapport eller sök. Och väljer man då att tävla sök, då är det en bana som är 50 meter djup på båda sidorna av mittstigen och sen är den 50 meter lång längs med mittstigen. Och så ska hunden då hitta två stycken figuranter, en på vardera sidan i terrängen. När man har klarat det och fått tillräckligt med poäng så att man så att säga kan starta nästa nivå, då heter det lägre klass och då är banan fortfarande 50 meter åt vardera hållet, men då är så att säga mittstigen 100 meter och sen är det då 3 stycken figuranter. Nästa klass är högre och då är banan 200 meter lång, så då ökar det med 100 meter igen. Och sen elitklass, då är banan 300 meter lång och fortfarande 3 figuranter i de här, både i lägre, högre och elit. Hunden ska ju ta sin rulle då när den finner en figurant. Och det, på Ville då så har han en halsband där det hänger en plastrulle. Den tar han när han är ute hos figuranten, när han har hittat en figurant. Och sen ska han springa fort in till mig och så kopplar jag på honom kopplet och så säger jag visa. Och då ska han springa tillbaka dit. Visa. Thank you.
Sen kan de ju också markera genom att skälla. Gidra, som hon heter, hon skallmarkerar. Och då springer hon ut, hittar den här gubben eller figuranten. Och så stannar hon kvar där och så skäller hon. Wow, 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 wow. Och då måste man ju ha en hund som har lätt att komma till skall och orkar skälla. Sökhundar har vi haft. Den har en ganska gammal historia. I slutet av 1800-talet så hade man sjukvårdshunden. Då användes hunden att ta rätt på sårade soldater i slagfälten. Alltså man skickade iväg hunden och den skulle då tyst ta sig fram och hitta en sårad soldat. Och då hade man någon sorts, jag vet inte om den ser ut, den såg inte ut likadan som rullen gör idag, men något föremål som hunden då tog upp och sprang tillbaka till sin förare och visade att jag har hittat någon, och sen så sprang man efter hunden eller kopplade hunden och den fick liksom visa var den här sårade soldaten fanns. Det stärker självförtroendet hos hunden att klara att springa ut och leka med den här personen. Och de är väldigt nöjda efteråt och det är ju, känns ju alltid bra som hundägare. Att man har erbjudit hunden en rolig stund i skogen.